vad ska våra barn och barnbarn leva? Hur ska vi upprätthålla välfärdssamhället om 10, 20, 30, 50 år? På energisidan så har det ett tidsperspektiv till 2030. Det är ju intressant i det hela. Hur ska energimixen se ut i 2100, 2050, 2070? Med den växten i energiefterfrågan där, då kommer det att kanske öka. Kan du spørre disse politikerne våre, hva skal vi leve av? Støre skal leve av å bygge batterifabrikk i Mo i Rana, uten noen naturlige forutsetninger.